Ingenting är som förr i världen. Och varför skulle det vara det? Jag menar, varför ska inte en karl göra sin del i hushållsarbetet? Min fru lagar maten, jag diskar. Ibland är det tvärtom. Det blir aldrig något bråk. Vår överenskommelse är diskutera och samarbeta. Till exempel när det är min tur att handla så kan hon säga köp det och det och så det. Och jag, bara för att jag vill veta lite mer om vad jag köper, frågar varför just den sorten? Eller till exempel, varför just Vips? Och då skulle hon säga därför att det är mycket billigare än de flesta andra märken. Då skulle jag säga, det är ju ett bra skäl älskling, men jag vill att du ska ha det bästa. Vi ska inte ha några diskhänder i den här familjen. Men älskling, skulle hon säga, Vips är minst lika bra som många av de dyrare diskmedlen. Det har välgörande lågt pH-värde. Jaha, skulle jag svara, det är ju trevligt att veta, men vad 17 är lågt pH-värde? Då skulle hon säga, pH-värdet är 5,5, samma som huden har. Glöm bort vad jag frågade, skulle jag svara. Tala bara om för mig, hur verkar det på händerna? Och då skulle hon säga, det håller dem lena och mjuka. Det är verkligen hudvänligt. Och jag skulle säga, det låter ju mera som handkräm än ett diskmedel. Det är definitivt ett diskmedel, skulle hon svara. Och då skulle jag fråga, är det ett bra diskmedel? Och hon skulle säga, det borde väl du veta. Du använder det ju lika mycket som jag gör. Och jag skulle svara, visst är det bra. Men hur kan de då sälja det så billigt? Och hon skulle säga, du är ju familjens affärsman. Det kan väl du berätta för mig istället? Jaha, skulle jag säga, de kunde ju ta billigare förpackningsmaterial och minska fabrikantvinsten. Det är nog det de gör, ser du, skulle hon säga. Det är kanske därför de kallar det Vips ekonomidisk. Kanske det, skulle jag säga. Och nu när jag köper diskmedel så vet jag vad jag ska ha. Det lönar sig verkligen att diskutera och samarbeta.